Att veta att man får hjälp ifall man blir sjuk är en del av vår grundtrygghet. I det här programmet ska vi titta på hälsovårdscentralen, hur man kommer in där och hur man får tid till läkare och till annan hjälp. Hälsovårdscentralen har två ingångar, en till vanlig läkarmottagning och en till första hjälpmottagningen. Första hjälpmottagningens dörrar är öppna året om, dygnets alla timmar. Och den mottagningen är avsedd för folk som blir hastigt sjuka, akut sjuka och behöver hjälp omedelbart. Hur många patienter har du haft här i natt? Sammanlagt 60 stycken efter 3:30 från förmiddagen igår. Hur känner du dig nu efter det? Nu är man trött om att... Men jag har haft lite tur därför att efter 12:30 i natt har jag blivit väckt bara 2 gånger. Så att alla patienterna har kommit nästan efter varandra. Vilken tid på natten är det som du uppenbarar sig mest? Finns det någon speciell tid? No, vi har tidsbeställning också hit till första hjälpen så att vi är tider ända till midnatten ungefär. Om läkaren så vill. Och åtminstone till klockan 22. Därför kommer de efter varandra hit. Så att det kommer ingen rysningstid precis. Och sen när vi har slutat på kvällen eller på natten, då kommer jag bara ströpatienter. Har det varit så här hela hösten? Jag har varit ganska länge så här. Hela hösten lika mycket som nu. Hur ofta hamnar du i den här jouren? No, jag har cirka en gång i veckan. Men det betyder då att det är brist på läkare? Det är brist på läkare. Vi har kanske cirka 10 i arbeten för tillfället och vi har 20 tjänster så att vi hamnar att arbeta lite för mycket. Är det oftast också svåra fall som inträffar nattetid? Nej. Det där svåraste fall kommer nog på dagstid, olyckor och sådana utan tidsbeställning. Men när du har tagit emot den här patienten på natten, upplever du att det här, det är nog viktigt att det finns läkare till hans nattetid? Nu är det förstås viktigt. Men ibland blir man ledsen därför att man blir väckt för små saker. Som till exempel? Förkylningar på natten och berusade patienter och så vidare. På första hjälpen finns beredskap och tillbehör för livsräddande åtgärder. Och det är då tänkt för patienter som har blivit akut, svårt sjuka. Samtidigt med den här beredskapen tar man också emot patienter med mindre svåra besvär, men som ändå behöver tittas på och komma i kontakt med läkare omedelbart. Sådana här ber vi ta kontakt först med telefon för att kunna få en ungefärlig tid. Vill man då ha en vanlig tid till läkare ska man också beställa tid. Och den tidsbeställningen sker från och med den 15 varje månad. Ibland får man vänta på att komma fram, men nummer 16111 svarar alltid. Onko kysymys ajantilauksesta? Joo, me edistän ajantilauksiin, mutta numero on nyt varattu. Haluatko odottaa? Joo, meillä on kaos täällä tänään. Just, joo, me edistän ajantilauksia, mutta odota hetki. Miten on mikä nyt hetki vielä? Joo, eskapäräinti tiispistä enemmän.
Herskocentralin terveyskeskus. Onko juttu oli käynyt just Vildu Venttaliite? Vildu Venttaliite, joo. En ole teokomikka kuudetkin vielä. Ei teokomikka nyt hetki vielä. Herskocentralin terveyskeskus. Numero on varattu tässä, odotaan hetki puhelimessa. Jo, skulle passa den 8 januari. Och det blir den 8 januari klockan 11:30. Ja, vad skulle de vara? Tack. Ja Pietar Saaresta. Ja aika oli sitten 15. tammikuuta kello 1. Här ges tider till första hjälpmottagningen och läkarmottagningen för till läkarmottagningen för januari månad. Är det varje morgon så här stressigt? Från morgon är det nog så här stressigt. Men speciellt är det idag när det är 15. Varför just då? Då ges tider till januari månad härifrån. Så ni delar ut tider endast en gång per månad? Ja, från och med 15 och så länge tiderna räcker till. Men hur lång tid, hur räcker då tiderna i allmänhet? Ungefär 1-2 dagar nu när det är så här lite läkartider. Hur upplever ni det här? Det måste ju bli ganska förtvivlat om ni inte har tider att dela ut. Det känns ganska hopplöst. Ja. Måste det verkligen vara på det här sättet att man kan beställa tid endast en dag den 15? Det är ju situationen nu som har gjort att det har kunnat bli så att det är endast en dag man kan ge ut tider, för att det är så få tider vi har att ge, så det tar slut på 1 eller 2 dagar. Det är faktiskt så. Men systemet som sådant så har vi testat och tog det vara relativt bra, men det fungerar perfekt endast när vi har en bättre läkarsituation. Då har man tider att ge under en månad, alltså upp till 6 veckor framåt, och den situationen har vi upplevt. Men vi måste väl nu då poängtera samtidigt att trots att de här tiderna till så kallade vanliga läkarmottagningen, alltså undersökningstider för intyg, kontroller som det inte är så bråttom med, så det är de som går åt så här snabbt. Och då bedömer man samtidigt, kan man vänta till följande månad. Men är det mera bråttom, behöver man hjälp tidigare, så har vi ju kanaler för det också. Så ingen blir i princip utan hjälp som verkligen behöver läkarhjälp. Vi har ett system som kallas extra disjur, dit man ger tider inom en vecka för sådär halvbrottskande saker. Och sen då har vi akutmottagningen, som ju vars primära uppgift är förstås att ta emot sådana som behöver omedelbar läkarhjälp, alltså ett akut insjuknande om man får komma in genom dörren som så. Men så, samtidigt på grund av att vi då måste ha en beredskap där, både läkare och skötare beredskap, så har vi där också då insatt den här normala akutmottagningen på hälsovårdscentralen. Alltså den här infektionsmottagningen, sjuka ryggmottagningen, lite ont i magen och huvudvärksmottagningen och allt det där man behöver hjälp samma dag, men att där man kan ge en ungefärlig tid på förhand. Så idén med detta system så är det att vi via telefonsluss, tidsbeställningen, ska kunna styra patienterna så bra som möjligt till det ställe där de bäst får hjälp på ett rättvist sätt. Du sa det här att man försöker, eller att ni försöker överföra sådana här mindre frågor till hälsovårdspersonalen i övrigt, sjukvårdare. Men ni har väl ändå som läkare ett slags kontroll över det stora hela, att ni finns så att säga i bakgrunden trots att ni kanske inte syns? Det är alldeles klart att det måste absolut skötarna som då har kontakt med patienterna så har konsultationsmöjlighet till oss. Fråga råd och vi ger dem personalskolning och allt det där. Men speciellt i en sån här situation och annars också så är det här en viktig bit att där skötaren, hälsovården kan ge hjälp, skriva ut ett sjukintyg, så är det enligt vår mening helt fel att det ska behöva ske av en läkare.
när de har kompetens att göra det. Och det hoppas vi då också att alla arbetsgivare i trakten ska acceptera det på det sättet. Sjukskötare Maj-Britt Vannäs, på vilket sätt kan ni övriga hälsovårdare här ta över när läkarsituationen är så här? Främst för förkylningar så kan vi ju skriva intyg då för 3 dagar då i början av en förkylning. Snuva, hosta, lite feber, ont i halsen. Och då det är riktigt influensaepidemi då får vi skriva för 5 dagar. Sen också migränanfall kan vi också skriva intyg för. Och sen kan vi ta prov ur halsen om det visar att det är någon angina-infektion så då får de medicin och sen. Och er skolning räcker naturligtvis till för att avgöra om patienten eventuellt behöver då mera intensivare vård eller så? Jo, man märker lite förstås på om de har riktigt hög feber och haft i flera dagar och har besvärlig hosta och snuva med värk i kinden och sånt, att det kan vara någon inflammation i bihålorna eller mera sånt. Så med andra ord, ni har en beredskap att ta hand om såna här mindre och lindrigare sjukdomar? Ja. Så brukar vi då sen om vi tycker att det är någon som måste ha läkarhjälp och som kommer till oss så brukar vi nog kunna fråga av de här läkarna här och de kan nog hjälpa oss då att se på patienten. Ett annat sätt att spara på läkarnas tider är att höra resultat och sköta kontroller med telefon. En del av patienterna så kommer i alla fall till läkare. Men vad händer sen? Jo, då tar grundskötare Ulla Ylikoski över. Ja, vi har det här nummer 15799 som läkarna informerar om att patienterna får ringa när ifall de har blivit skickade till laboratorieundersökningar eller röntgenundersökningar och gäller att få reda på svar. Och ifall en undersökningspatient som inte är något speciellt brådskande så då försöker vi att alla svar ska vara som tillhanda innan läkaren eller patienten kommer och pratar med läkaren. Så då ringer patienten ungefär om en vecka på det här numret 15799. Och då är det mitt jobb att ta fram journal och se att om alla svar har kommit. Och sen kolla upp när den läkare som det är frågan om har nästa telefontid. Och då meddelar jag det här åt patienten och sen försöker vi så att läkaren får ringa upp patienten om det går så då. Och att alla svaret är tillhanda då. Men det är väl då närmast om det krävs fortsatta åtgärder. Jag kan anta att det är vissa rutinfrågor som då stannar egentligen bara hos dig och patienten. Ja, en del kan det vara förstås. Om det är frågan om till exempel ett blodsocker kan det ju vara eller någon som vill bara ha reda på en sänka och är nöjd med att höra svaret så går det. Men annars är det ju nog läkaren som ska gå igenom svaren och ta ställning till vad som ska göras i fortsättningen. Så just den här kontakten till läkaren finns i alla fall hela tiden? Den är alltid möjlig, ja. Betyder det att du kommer att sköta väldigt många patienter per dag på det här sättet? Jo, det är nog många, det beror på dagar, men det är nog många patienter som ringer på den här nummern varje dag. Har du då några speciella önskemål till patienterna med tanke just på den här pressade situationen som ändå finns här? Jag försöker få fram alla laboratoriesvar, alla undersökningssvar innan jag ordnar tiden så att patienten får prata med läkaren för att spara in läkarens. Så att läkaren ska hinna med så många som möjligt. Och du vill då att alla frågor ställs då på en och samma gång? På en och samma gång så att det ska bli klart om möjligt med ett samtal. Det beror på förstås vad det gäller. Men så. Så att man inte ringer många gånger per dag och hör? Ja, ibland kan det ju vara så att man vill höra. Man tycker att det är viktigt att höra till exempel blodsocker eller något sånt och vill ha det fast man vet att inte alla svar har kommit ännu. Men man vill liksom ha reda på det här igen. Och sen ringer man på nytt och vill ha reda på resten senare när det andra har kommit. Men då kan jag ju förstås ge det här etta svaret och sen ge läkare eller
det här telefon till läkare sen när allt är klart så att de får prata det först med läkare. Varje läkarbesök följs upp på det sättet att läkaren dikterar in sina observationer, sina åtgärder, det som är värt att berätta om besöket på ett magnetofonband. Och den här informationen skrivs sedan ut i en sjukjournal som sparas i ett register där man snabbt hittar den ifall det behövs. Kommunalförbundet för folkhälsoarbete i Jakobstadsnejden sysselsätter bortåt 250 personer på 14 arbetspunkter och då är skolornas hälsovårdsmottagningar inte medräknade. Vi gör av med en del pengar. Årsbudgeten går på 39 miljoner mark, vilket utslaget på kommunalförbundets invånare gör att ungefär vart fjärde skatteöre går till sjuk- och hälsovård. Befolkningen på området uppgår till nästan 33 000 och de här kommer på 69 000 sjukbesök på ett år, vilket betyder att varje person i medeltal kommer lite mer än två gånger till hälsovårdscentralen. Totalantalet vårdkontakter uppgår till ungefär 173 000 i året.